Oi! Ja, här blir more for the BS. Kommer med 25 minuter nu, men... Det blir Jocke Bergman som drar in den hörna. 7-5. Oj, vilket fint lyft. Rättvik. Ja, det är straff där. Ja, han räddar den också. Oj, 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 nu är det fint. Kolbén är helt borta på lyften och det är ju Supervik som kommer. Han får också nu understöd av nummer 22 som blir helt fri. Och Patrik Hedberg räddar första med Rasmus. Det är vad man än gör. Oj, nu har vi returläge här. Oj, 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 han gör en dubbelräddning där. Men till slut så åker bollen in. Jesper Hjelm här kommer fram. Oj, han lyckas få dit den där. Oj, ja, han har en bra. Man gör en variant där. Och den är nog... Oj, vilken passning av Tobias Andersson och en jättefin räddning. Det kan ju bli lyckosamt för Rättvik. Oj, det var ett jättenära ett skärm. Oh, jättebra läge här för Rättvik. Nu hittar in med luckan igen och Marcus Lindblom. Tobias Andersson kommer ner och trycker in bollen i straffområdet. Det är jättenära. Har nummer 22 i mitten. Men det blir en kort variant här. Variant som Patrik Hedberg räddar med axeln. Och långt, långt lyft som dimper ner i högra delen. Nu har kommit in. Ja, det är kvitterat. Tim Stjernström är av nej, han... Bra, Patrik! Får inte...